Lite!
voll la runter, da bin ich auch drin. Sådär djupt ner, det är bara att trycka då. Då får du trycka, det är helt okej. Du får ta till bollen! Ensam! Jätte! Bra! Kör! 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 Kör!
Bra tackle, mycket bra. Simpa!
beredd Anders, håll beredd, håll beredd. Du kan få den. Får du den så är du höger fot framåt. Anders Jürgen! Här borta också sen! Tre på att ta jobbet! Vad är ni? Höger, höger, höger! Håll! Håll! Hälsa mot! Erik, Erik, Erik! Erik, Erik! Karlsson! Hämta blått! Håll den bara Anders! Inte vinna! Inte sälja dig! Kom! Hjälp honom! Hitta bakom rygg! Andersson, vinn inte! Håll bara! Håll honom!
där ytan. Förstår du? Ja! Då är det klart. Jag skulle vilja att vi gör så här. Då kommer vi nicka bort det. Oh, vad är det här som det ska vara? Stopp! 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 Jättebra! Han är fortfarande ute Frippan! Stopp! Sacke! Sacke! Marginalen så är du förbi han! Gör det! Feta tidigt bara! Thompson! Frippan är med direkt! Som jag kan! Axel, tack! Bye.
Jobba i kapp! Jobba i kapp! Dubbla! Dubbla! Mycket bra Anders! Bra Peppa! Jag når 10 jävlar! Axel, du
flytta lite redan, flytta redan! Känn på en axel, känn på en, du får, du får! Kom igen, jobba med, jobba med, där, där ja! Ja, kom här, kom här, kom här, kom här! Axel, Axel, fall, fall! Axel, höger nu! Bra! Bra, Vänta, Fortsätt, Anders! Bra! Vänta, kan du vända? Åh, tippen! Ja, det är bra.
Yeah.
Ja, exakt. Jag tror att det blåste också.